kör. Ja. Jag står med Tommy Virtanen efter en 2-1 förlust mot Djurgården på hemmaplan. Om vi börjar med matchen i helhet, vad säger du? Hur var det där ute? Vi började rätt bra tycker jag. Första 20-25 har bra rörelse i laget och hittar lite kombinationer och så. Och det känns helt okej. Okay. Ända fram till vårt ledningsmål egentligen tycker jag det känns bra. Och vi får lite extra energi där när Paulinho sätter straffen. Men sen tycker jag de tar över mer och mer. Och man ser till andra halvlek egentligen så... Ja, de har bättre ork än oss och spelar lite mer disciplinerat, tvingar oss till mycket långbollar. Så att, ja, de tar helt enkelt över matchen i andra halvlek tycker jag. Hur tyckte du det funkade på mittfältet? Ja, både Bedoya och Nordin borta. Och sen fick du göra din andra match från start på mitten i år, va? Hur kändes det på mittfältet där, kombinationen mellan er tre? Ja, vad ska man säga? Jag gör väl ingen strålande match själv. Sen vill inte jag, liksom, jag vet inte hur de andra känner det. Men det är klart det är ovant och svårt att komma in i det. Det är en position som man inte spelar så ofta. Och jag spelar det de gånger jag spelar med olika spelare också. Jag spelar med Nordin någon gång, sen nu blir det Nobby och Kilen. Så det är klart det. Vi har kanske inte det samspelet som man skulle borde ha om man spelar på mittfältet. Men det är ju bara krig och försöka göra sitt bästa och hjälpa laget så gott man kan. Vad hade ni sagt innan? Om jag tänker, annars har ju kanske Nordin som axlar det offensiva ansvaret etc. Vad pratade ni om innan? Vem skulle ta den rollen? Eller skulle ni jobba på alltså, tillsammans allihopa? Liksom, eller? Vi har väl egentligen ingen i laget som kan ha det spelstilet som Nordin har. Han är ju väldigt duktig på det han gör liksom, och fördela, vara lite en kreatör och fördela boll och täcka boll och så att vi hade väl inte egentligen någon som tog hans roll, utan nu var det väl mer tre grisar. Ja. Nej, men det var väl, vi försökte väl mest alltså, det gäller ju krig och vinna boll och liksom sen försöka ha ett eget spel. Vi vet ju hur vi vill spela och skifta kant och gå i djupled och så vidare, va? Men ja, det räckte inte riktigt då. Vi gjorde det inte tillräckligt bra helt enkelt. Mm. Och nu, det här var ju en poäng mot Halmstad, Jumbo. Och noll poäng mot Djurgården nu, som också är under delen av tabellen. Är vi inne i en svacka nu eller? Svacka. Det är klart, vi har inte presterat på topp. Och om man vill kalla det en svacka så då kan man göra det. Men som Djurgården till exempel tycker jag att lag som ska vara högre upp än vad tabellen visar och... De gör det bra nu. Man märker att de har fått en liten boost i truppen och de jobbar jättebra för varandra. Det är kanske något vi borde ta efter lite och liksom kriga för varandra lite mer. Men jag vill helst inte säga att vi är en svacka. Det är bara att ta nya tag. Man får ta en match i taget. Liksom. Du hade många landsmän på planen va, idag. Nordback i HSK och ett par stycken i Djurgården. Var det några extra grillningar på plan eller att ni liksom försökte syka varandra på något sätt? Nej, det var det inte. Både Daja Sjölund och Janne Lyski är ju barndomskamrater med mig när vi är alla från Åland. Så det är det mest coola att vi fick spela allihopa. Och det var kul att träffa dem och så även. Synd att de gick vinnande den här gången. Ja. Sista frågan. Almebäck gör sin sista hemmamatch idag och försvinner den 1 juli till Belgien. Vem är egentligen snabbast av dig och Micke? Och du blir väl snabbast självklart när han sticker nu, eller? Är det så? Det vet jag inte. Jag får väl säga att jag är snabbare. Nej, jag tror Micke vinner om vi tar en längre duell i alla fall. Jag vet inte om jag kan vara lite kvickare kanske, men jag ger han vinsten på en längre. Men från den 1 juli är du snabbast? Ja, det hoppas jag. Ja. Man får se om det kommer in någon annan. Ja. Tack. Bra, Tommy.